Well, hello motherfuckers. Nu ska jag åka till Embret så får vi se vad vi ska spela in för någonting. Tänkte bara passa på och tacka. Tacka dem som skickade in selfies. Vi fick till och med problem ett tag där för att vi hade för några selfies helt enkelt. Men det gick bra till slut för att vi fick in så många. Blev en tacka då youtubersarna som skickade in en liten collab där, eller vad man säger, collab. Hoppas att vi kan göra mer sådant. Oh, fy fan vad jag ser konstigt ut i håret, oj. Här är ett bevis på att vi är 18 snart, eller jag är, eller Dennis är 18 men jag är inte 18. Hejsan folk, en liten uppdatering från vi på EDR, oj. Varför kisar man? Jag måste se sex ut, jag måste kisa när jag fick solen i ögonen. Vi håller på att göra, nu på senare tid har vi haft mycket såhär UF-företag-filmning och andra filmningar som vi har tjänat pengar på. Och tyvärr är det så att om det är filmer vi tjänar pengar på måste vi prioritera dem först. För som sagt så är vi fattiga studenter. Men Dennis fyller precis 18. Grattis till han. Och i alla fall så har vi prioriterat dem, så Graham and Nancy har blivit lite försenad. Men den kommer den här månaden i april då då. Sen kommer selfie i vägen också. Ja just det, selfie kommer i vägen. För anledningen till att vi gjorde den först, det var för att den var mer aktiv. Alltså det var ju så att man ville göra en, alltså om vi hade väntat till att gjort den här månaden, då hade alla glömt den filmen. Och då hade det inte blivit en stor hit. Så att vi, man är tvungen att vara lite så här. På G, Milano. Ja, den kändes väldigt kul. Vi fick många bilder och sen så var det några andra youtubers som hjälpte oss att göra den. Mycket tacksam för all hjälp vi fick. Och därför Grammarna så kommer lite försenad. Men när skulle du säga att den blev klar, Dennis? Skulle du säga att den blev klar? Ja, det vet jag faktiskt inte heller, som det kommer upp två andra jobb. Ja, just det. Nu har vi fått två till jobb. Men vi vill att, men Grammar, vi kan lova att den kommer ut i april i alla fall. Ja. Det lovar vi. Så är det. Så att ni får inte tro att vi har dött, utan vi gör ständigt grejer. Vi gör det hela tiden. Det är varje, vi filmar nästan varje helg, men... Här var en bil man känner igen. Var det? Vilken av dem? Ja, den där. Nej men kolla, mina föräldrar är på... Mina föräldrar är på... Nej, min mamma är på Willys. I'm gonna do something evil. Hoppas hon inte har låst, den kan jag gå och sätta mig i den. Men det har varit mycket, det har varit mycket nu. Men vi vill bara att ni ska veta att det här var inte en planerad vlogg, så den här blir bara sluddrig. Men vi gör så mycket vi kan och vi ska försöka göra mer collabs med olika kanaler. Vi har ju våra andra kanaler också, EDE spelar och EDE extra, och där lägger vi också upp grejer lite då och då, så ha koll på de kanalerna. Och på vår stora kanal så får vi se vad som händer i framtiden. Vi slog just över, vad har vi, 215 prenumeranter nu, eller 415 prenumeranter slog jag över till bara häromdagen. Och det är bra. Mm. Jag är så dålig på filmen. Jag kollar inte, jag bara håller upp kameran. Det är också när jag filmar. Bara filmar, jag bara kollar. Ser världen. Vad finns, vad är hålet man kan kolla igenom? Finns ju. Okej, okay. Ah, ja men hej då.